Det var väl en fin liten teckning från fansen, Filip. Hur är läget? Jo, men det är bra. Måndag. Skönt att kicka igång veckan igen. Ja. Kicka igång veckan blev det. Snygg målgest i fredags. Vad kan du berätta om den? Ja, en liten kullerbytta. Nej, men jag tappade bara skäret. Kom lite snävt in mot sargen och tappade skäret. Vi var nog många som var oroliga där att du åkte på en skada direkt efter första målet. Men berätta om målet istället då. Nej, men det blev en liten studspuck i egen zon och Ero petade fram den till mig. Så att friläge och hade väl mycket tid att tänka, men körde på en gammal instinkt och gick vägen en gång, så det var skönt. Matchen i stort då, vinst borta mot Östersund 3-5 efter en 4-0-ledning. Berätta om tankarna om matchen i sin helhet. Nej, men vi är väl nöjda med första perioden. Andra perioden kan vi ju stryka och sträcka över. Väldigt passivt och det blir liksom att vi står och funderar alldeles för mycket när de... Ja, men egentligen när de får ettan tycker jag, då tar de över matchen. Och det var synd med tanke på att vi fick fyran. Kanske inte välförtjänt, men fick den ändå och kände som att det var tryggt och att de inte var riktigt nära. Men så fick de in pucken och kom in i matchen direkt. Så att, nej, andra perioden stryker vi och tredje perioden egentligen. Ja, det blir ändå lite kamp mot klockan tycker jag. Vi gör mycket bra, vi spelar bra försvarsspel tycker jag, men som sagt, det kändes lite skakigt ändå andra perioden, men jag tycker ändå vi redde ut och vi får med oss 3 poäng, så det är som räknas. Ja, exakt, ni får med de här viktiga 3 poängen och den här veckan kommer vi spela 3 matcher. Vi börjar mot ditt gamla gäng Bicka Skoga på onsdag. Ser du fram emot matchen? Nej, men det är som vilken match som helst. Jag var bara 1 år. Så att, det är klart, det ska bli kul att möta några gamla lagpolare, men det är så mycket match som helst i stort sett. Så att, som sagt, 3 matcher den här veckan och vi börjar på onsdag. Mm. De kom ju från en liten stjärnsmäll mot Björklöven, 7-1-torsk. Är det farligt att möta ett lag som kommer från en sån match, tror du? Både ja och nej kanske, jag vet inte. Vi får se, det var ett tag sedan de var här och spelade. Så att, vi får hoppas att det bjuds på bra tryck och bra ishockey så att det inte blir så roligt att komma hit. Mm. Tack för det, Filip. Tack så mycket.